rampen. Här åker Camilla, Uffe, Johan, Janne och Camilla, lill Camilla, hemåt mot stan. Och idag är söndag den 23 augusti 2015. Klockan är strax innan 13.00. Vi behöver en syl. Det ni behöver. Eventuellt en ja, här ska det vara ungefär 3-4 meter ner till botten. Och båten här till höger är den vi ska åka in till Ljusterö om en stund. Suveränt väder idag. Och så kör vi klart slut.